Som ni kan steka över elden ikväll. Gud välsigne dig. Tack så mycket, men vem är du egentligen? Jag känner inte igen dig. Du kan inte vara härifrån. Nej, jag kommer från Locksley. Jag och de andra männen som överlevde branden. Vi har startat ett band. Nej, inte ett sånt band. Här står vi några bilder små. Majar, välkommen, så ge oss lite och låt oss sen gå. Sommaren är ljuvlig för oss alla. Nu sätter vi maj i bondens väg. Majar, välkommen, så får vi bränna vin och ägg. Sommaren är ljuvlig för oss alla. I could guide in the darkness, see you calling my name. I hear you shouting, hear you calling, but it's not the same. Every word that you are throwing right into my back doesn't matter to me, cause I'm keeping my track. Let me go. Tenemos un domador que es policía nacional, que a base de porra desfacallar a replicants. Tenemos una fallera que saluda al personal y una gran foguera pa' cremar a renegats. Hablando a la barbuda que li diuen barbera, farem de la memoria un cementeri més modern. Tindrem una vinguda que ens arribe fins al mar y no un presentador, tenim tot un canal. You
på det här så kommer du få 50 kronor av hennes pengar. Hur många bollar under koppen? Det är okej. Apelsin! Kom igen! Kolla, den är äkta, den är äkta, Therese, den är äkta! Apelsin! Apelcitron! Jonglering! Lök! Vänta! Jag sa att det var en magisk hatt!